Glöm inte att lyssna på PSS podcast som släpps först på Patreon och sen vecka efter till podcastplattformar som Spotify. För att börja med den här kapiteln så tänker jag nu berätta till er hur jag gjorde innan jag startade ju detta. För det var så att förut så gjorde jag några såna här små video som jag bara som lekte. Och några var kanske som cringy och dåligt gjort. För det var så det började, alltså att det blev ju inte så bra, men jag hade bara kul att göra det. Och en av dem som jag hade ju som gjort, som jag la ut det på YouTube, är ju nymykisheter. Som är ju som dockorna som läser upp nyheter. Och det var ju en av de första som jag gjorde. Men inte för YouTube. För det första som jag släppte ju på YouTube var ju spökprat. Som är ett litet animerat video där spökena pratade med varandra. Och det var ju en Halloween-video, så jag gjorde ju som till Halloween. Men jag la ju upp den i november eftersom det är på den månad som jag skapade YouTube-kanalen. Det är det första som jag laddade upp. Och därför vill jag ta upp om just det här med animation. För det är vad jag brinner mest på. För jag vet att jag har gjort som livesändning, podcast, några recensioner och såna här filmade kortfilmer. Men animationer är stjärna för detta. Och det har jag hållit på i 20 år. Så jag tänker visa er hur jag gör animationer. Men innan jag gör det så ska jag berätta till er hur jag gjorde innan jag gjorde det på riktigt. Alla har faktiskt en början. Så när jag var liten så har jag varit uppvuxen med de här tecknade filmer och tv-serier som Disney och Cartoon Network. Och sen så har man också kollat på såna här flash-animationer på nätet. Och det är där man får lite inspiration att göra animationer. Och det finns ju många olika sätt att göra de här animationer. Och man kan också göra vilket som helst och använda saker som man kan göra. Och när jag var liten så har jag ju då lekt med de här animationerna. Och det, vad jag gjorde, var ju förstås i PowerPoint. Och det är ju ingen animationprogram, utan det är en program som man gör en presentation. Och det är vad det är. Det är en presentation. Så förutom att jag har ju som suttit och ritat, så har jag ju då använt av de här symboler. Och jag kan säga att det var ju busenkelt att göra. Och jag tänker ju visa er hur jag gjorde. Men jag har ingen PowerPoint, utan jag kommer nämligen att använda Keynote istället. Och den kör ju någonting helt annat än vad man gjorde med PowerPoint. Så jag ska visa er hur jag gjorde det. Okej, då sätter vi igång. Då börjar vi så att då tar vi bort den här textrutan. Så. Och nu gör vi en gubbe. Så då tar vi en sån här fyrkant. Som är som en, så vi kan säga det är en kropp. Sen så tar vi och gör så här. Att vi gör också en ytterligare som ska föreställas som armar. Så ska vi så lägga in en färg. Vi tar en gul och så lägger vi dit en linje. Så man ser ju faktiskt alltså att det är en kropp. Och jag kanske är väldigt lat att göra händer, så jag låter det vara som det är. Och nu gör vi huvudet. Så tar vi en cirkel. Så. Och sen så tar vi och ändrar färg. Och så kan vi ta som det här, så det ser ut som att det är ju som hudfärg. Vi kan lägga till en linjen runt om sig. Så.
Och nu ska vi se om jag kan göra hår i det. Då kanske vi skulle kunna ta och rita det med en penna. Och nu gör jag som jag gjorde utan att jag hade en sån här ritplatta. Och nu gör jag som den vanliga hår. Och så lägger vi till färg på detta. Så. Och nu så gör vi som ögon. Och då tar vi som en cirkel. Så där. Och så kopierar vi det. Och nu så gör jag som en kopia av detta. Och så gör vi som pupiller här. Så. Och så kopierar vi det. Och så ska jag nu göra mun. Så tar vi penna och så kanske jag kommer göra bara en sån här. Så där ja. Och då har jag gjort en gubbe med hjälp av symboler i Keynote som jag har använt då med PowerPoint. Och sen så ska man ju då försöka få den att röra sig. Och nu ska jag göra så att den kommer ju som in. Och det här brukar jag inte göra förut, att jag grupperar ju allt det här. Men jag löste ju faktiskt så att det ser ut som att alltihop förflyttar ju sig. Men det är ju bättre faktiskt att gruppera så att det inte är som att många sådana här symboler bara flyttar hur som helst och det blir så rörigt. Så det är bättre att gruppera. Och nu ska vi göra så att den kommer ju som in. Så då går vi in här och då har vi som att den är markerad på bygg in. Och så säger vi så att vi tar och säger flytta in. Ska vi se, ja men där har vi någonting bra. Att den kommer bara in så här. Och så nu så tänker jag ju då göra mun. Och då lägger vi till symbol. Vi kan ta och rita så att vi får fram det. Jag brukar ha så här att jag brukar rita bara fritt. Men det ser ju inte ut som att den har ju det. Eller så kanske jag inte hittar det för att jag använder ju inte Keynote. Och så fyller vi på så att man får en svart mun. Och då gör jag så att då trycker jag här med bygg in. Och så säger vi att den ska visas upp. Och sen på bygg ut, som är ju förstås att det går ju bort, så ska vi ta och välja försvinn. Så att den försvinner. Och det här gör jag för att den här personen ska ju prata. Så det här som jag håller på var ju inte en video. Utan jag gör ju som allt det här i real tid. För jag hade ju som ingen tidslinjen så jag kan som sätta ihop och göra en animation. Utan jag bara körde som att det var som att jag styrde ju alltihop, allt som rör sig och allt som pratar. Och när jag gör ljudeffekter så brukar jag som köra som direkt från min mun. Eller så lägger jag till ljudeffekterna från programmet där de erbjuder ju det. Men hur får jag den här gubben att prata utan hjälp av en tidslinje? Som ni har ju som sett när jag gjorde som en öppen mun och la till i animeringen att det ska komma fram och sen försvinna. Då använder jag hjälp av piltangentbordet där jag trycker som fram och tillbaka. Och så trycker jag som fram och tillbaka hela tiden. Så det ser ut som att den här gubben pratar. Och om vi testar så och gör en scen där han kommer fram här och så säger han: hej allesammans! Tänk att det här har gått 20 år och jag ser ju likadan som förut. Hoppas ni har det så bra. Vi ses! Så där är vad jag gjorde när jag var liten. När jag gjorde som animation förut utan att göra en video. Men det var ju då senare som jag fick ju då lära mig mera hur man gör animationer när vi var på utbildningsradio, det vill säga UR, på en workshop där man får testa på hur man gör alltihop, hur man gör en video, hur man gör radio och förstås animationer. Och då fick jag ju testa att göra animationer
i stop motion. Och den som jag gjorde var ju robotar. Och den kan ni ju faktiskt se det på YouTube. Och jag kan nog säga att när vi gjorde det så var det faktiskt mycket att flytta och fota hela tiden. Och då fick man ju veta på att allt bygger på att man fotar i varje bild för att det ska få liv av det. Och sen när vi gjorde som ljudet, då satt vi ju då och så tittade vi på det som vi gjorde. Och så pratade vi ju då samtidigt för att göra som rösten till det. Och så försöker vi som synka samtidigt i det som händer i video. Så då måste man vara väldigt snabbt på att försöka säga allt det här och sen bara sätta ihop det. Men det var ju då efter vi har gjort det där som jag ju då fick reda på att man behöver inte göra det, utan man kan ju göra rösten innan man animerar. Och det tycker jag faktiskt att det är mer vettigare att göra det. Så då behöver man inte stressa fram orden, utan man kan bara sitta, ta det lugnt och bara prata in den. Så kan vi ju då animera basera det som vi har ju sagt. Nu har ni ju fått veta hur jag gjorde när jag lekte med animation. Nu går vi över till det jag gör på riktigt. Och det jag har suttit och arbetat med de här animerade video är ju programmet Moho. Och den har hetat sen startet och så sen mitt i allt så har det hetat Anime Studio, men sen gick det tillbaka till Moho. Och just här bakom så har jag förberett mig den gubbe som jag har nu ritat upp. För det tar ju tid att göra det, så jag har ju som separat filmat när jag satt och ritade upp det. Men jag ska nu berätta att jag brukar ju rita upp det med vektor, en bitmap, som jag kan tänka mig många brukar ju rita bitmap. Men vektor är ju mer så slags att du får det skarpare bild när du exporterar. Men det gör så att det blir ju inte mycket ritande. Det är mer som slags att man bygger upp det från lager till lager. Så det är det som jag har gjort sen startet. Och det ska jag nu visa er hur det är att animera med mig själv. Sådär ja. Då ska jag visa det. Så det här är faktiskt gubbe som jag har ju då ritat upp. Det vill säga mig själv. Och med det så kan jag som flytta vad som helst. Bara hit och dit och så. Och hur jag har byggt upp, det är att jag har byggt upp det här i lager. Så här borta så ligger ju såna här lagerfönster. Och här är ju en mapp och här står det Filip, och det är just den här gubben som jag har nu byggt upp här. Och om vi öppnar upp här så ser ni att jag har massor av olika såna här lager. Som till exempel, här är ju då huvud, och om jag flyttar på det så ser ni faktiskt att huvudet börjar sväva från halsen. Creepy. Här har vi ju som kropp, så kroppen är ju här. Och så har jag som arm 2, ben och ben 2. Och det jag brukade göra är att jag ritar ju just bara en arm. Och så sen så dubblerar jag det så det blir som 2 armar. Och som ni ser här på lagret så är det som ett ben där det står mellan armar och ben. Och här under så ligger ju den här lagret som jag som ritat fram. Och om vi som klickar på just det, så ser man ju då här att här dyker det upp lite såna här streck från den ena och den andra här. Det som är ju som logiskt är ju förstås att i våra armar och ben så har vi som 1 och sen 2. Hade det varit faktiskt 1, då hade vi kunnat rört så här. Men om vi skulle kunna lägga som 2 stycken som ena och det andra, så kan vi ju göra så här. Och det ska jag visa hur det ser ut. Om vi tar från den här så ser ni faktiskt alltså att den kan alltså böja. Vilket faktiskt är väldigt logiskt för våra kroppar alltså. Och den styr ju faktiskt med hjälp av de här prickarna här.
Så jag måste ju som hålla reda på faktiskt att den benen nuddar ju på dem. Och jag kan ju också göra så att jag kan lägga till såna här extra prickar om jag vill ha lite mer böjbart för armen. Och det kan se ut så här någonting. Kanske inte märker jag någonting, men det är så det är. Om det inte har prickar så kan det ju se jätteannorlunda ut när man böjer. Så när jag sitter och animerar i den här cutout-animationen så brukar man ju alltid arbeta med tidslinjen. Och jag brukar ju kalla det för att jag animerar med prickar. Och jag ska ju då visa hur jag menar med det. Så här nere ligger ju då tidslinjen. Om vi går på den första och säger att nu klickar jag på här, så ser ni faktiskt att då dyker det upp en prick. Och den pricken är ju då det som ger en kommand när jag ska som animera. Så om jag så tar som nästa och flyttar på det, och sen nästa, flytta på det, nästa, flytta på det, och så bara rör ut, så ser ni faktiskt alltså att den hoppar till, och det är det gör. Och det som jag tycker faktiskt är praktiskt med just prickarna är att den känner ju av från den ena till den andra. Så om vi säger att vi lägger en prick här, men sen så flyttar vi kanske in till, det vill säga på bild 72. Och om jag ska som flytta kanske åt det hållet, och om vi backar till den första bilden, så när jag trycker på play så ser ni faktiskt att den flyttar av sig själv. Så det är vad jag tycker faktiskt är mer praktiskt när jag arbetar med prickarna. För då kan jag som markera att här startade, och sen så vill jag att den ska som flytta från det ena till den andra. Så när jag brukar göra så när jag animerar när den här gubben går, då brukar jag göra så att om jag skulle göra som ett vanligt gående, så tar jag ju som att då flyttar jag till bild nummer 24, och så börjar jag så här, och sen så, och sen i nästa så går jag då, och så flyttar jag över så, och sen så här, och sen så tar jag från den förra och så kopierar jag och klistrar in på nästa här, och det gör jag i samma sak. Så man ser då att då går ju det. Och sen när jag brukar göra så att jag vill att det ska bara gå hela tiden, så jag inte behöver animera varje gång, så brukar jag göra så att då högerklickar jag och trycker på cycle. Och så skriver jag ju då här att då ska ju den börja på bild nummer 24. Och då ser ni ju här på strecket att då förändras det, att den går ju som tillbaka till detta. Och nu gör jag ju samma sak med det här. Och då skriver jag då här att då ska den gå tillbaka till bild 24. Så när jag trycker på play just nu, så ser ni ju faktiskt så här att nu åker den förbi prickarna. Nu känner det av sig att den loopar ju. Så det är så här jag brukar göra när jag animerar när gubben går. Men hur gör jag när jag animerar när den ska springa? Så nu böjer jag det där knänet åker upp, och den andra benet så drar jag här som ett streck. Och sen så flyttar jag sen till nummer 24, och så böjer jag bakåt så här, och sen så drar jag ner knäna så, och sen så fortsätter jag med halva det till 36. Så drar jag här så att det blir rakt här, och sen på den andra så drar jag upp så, och sen så bara så fortsätter jag och gör så här. Och sen på nästa så tar jag och kopierar det som var förra och klistrar in det på nästa. Och nu gör jag så, nu trycker jag på play, och så ser ni här att nu börjar jag springa. Och det ser ut som att jag springer ju på riktigt, för det är så där benen gör. Så då kan jag bara låta det vara som det är och sen flytta här. Och så säger vi så att här börjar just det, och lägger jag pricken här. Och så ska jag som sen lägga till som att det ska gå till 48, säger vi här utanför.
Och så går vi tillbaka hit och så nu trycker jag på play och så ser man faktiskt hur det ser ut när jag springer. Så det är så här jag gör när jag animerar personen som springer. Så allt bygger ju på att jag sitter och använder de här prickarna för att få liv på de här karaktärerna. Och jag har ju testat på många sådana här andra animationer. Men de är inte likadana som det som jag håller ju på. För de har ju ett annat sätt när man använder ju de här keyframes. Men jag tycker faktiskt att det här är ju enklare när man ska använda det och bygga upp animationen med hjälp av prickarna. Och nu kommer vi till något som jag tycker faktiskt är roligt. Och det är ju förstås att läppsynka. Så vad jag har gjort är att jag har spelat in en dialog som jag har pratat in. Och då har jag lagt över den ljudet till självaste programmet. Och vi ska höra en liten del hur det låter. Jag börjar prata, jag rör mina armar och så rör jag på mitt huvud. Ja, och så där låter det ju. Och det som jag tycker faktiskt är praktiskt när man sitter och animerar, att det ska vara som exakt hur man pratar. Och det som jag tycker är bra när man animerar med ljud är ju förstås att man kan då trycka på den här piltangenterna. Och nu ska ni höra hur det låter när jag bara trycker bara en bild på varje. Så hör ni faktiskt att det är en liten snitt av det. Och det är så man brukar göra när man just animerar. Att man hör ju en liten del av ljudet som man kan sen lägga till i det där ljudet kommer fram. Och hur jag brukar göra när jag läppsynkar är ju då att jag har ju då gjort massor av lager här. Och det är de här lager där jag har gjort massor av olika munrörelser. Och den har jag som paketerat i en sån här speciell mappe. Och den här mappen kallar i programmet switch. Alltså innebär då att då kan jag switcha mellan lager som jag har i självaste mappen. Och när jag brukar animera med läpparna så har jag en sån där liten ruta här. Och den rutan kan jag då genom att när jag animerar kan dra självaste den här punkten och välja självaste lager som ska visas på självaste animationen. Så nu ska jag visa er hur det funkar. Så om vi hör en liten del. Nu hör jag faktiskt så att jag säger det, det betyder faktiskt att jag måste ha munrörelse där jag säger så och ni ser faktiskt min mun att det gör lite så då ska jag då ta och ändra så att den visar den här och så fortsätter jag och då hör jag då tar jag det munrörelse som är så här och så hör jag kanske som så blir det bum på självaste munnen. Och då tar jag bara och lägger till en stängd mun och fortsätter. Och då hör jag då tar jag sådär så blir det så här. Och nu tar det lite tid så jag ska göra en snabb animeringen och då ska ni se resultatet hur det kommer att se ut sen. Så, nu ska ni se på resultatet när jag trycker på play. Titta på läppen och lyssna. Jag börjar prata. Så ser ni faktiskt hur det ser ut sen efteråt. Efter när man har ju då läppsynka självaste rösten som jag spelade in. Så jag har gjort cutout-animationen
sedan startet av allt det här. För det är det bästa man kan göra för att få ut de här videos så snabbt. Och så kan jag göra den här animationen som en serie som när jag gjorde som Kärlekens skatt och Medienördarna. Men jag föredrar ju mest på traditionella animationer som du ritar ju som bild till bild. För då blir det faktiskt mer liv i det än cutouten här som det bara står helt stilla. Så någon gång så har jag som bländat in med den traditionella och cutout. Och det funkade ju, men jag har gjort det mesta med cutout när jag gjorde såna här animerade video. Men senaste gången så försöker jag att nå ut den traditionella. Och då har jag ju då testat den här iPad-applikationen Procreate Dream, som är ju förstås en animation-app där du kan alltså animera direkt från iPad. Och jag kan säga att det funkar ju bra även om man inte har tid att sitta här hemma och animera, för då kan jag som animera var någonstans. Men det är ju inte perfekt. Beror på hur jag animerar och hur appen fungerar. Men det mesta som jag har ju då använt är ju när jag gör de här storytime som jag har ju som påbörjat. För det är inte så mycket avancerat som jag håller på, och då kan jag som då och då använda det för att då berätta det som jag har varit med om med bara enkla animationssnuttar. Men någonting som jag skulle verkligen se är att många gör animationer. För det är någonting som jag har saknat, det som jag har sett under de senaste tider. För någon gång som jag har ju som sett, om jag skulle sett på en svensk film eller svensk tv, och då pratar vi om här i Sverige, så har jag inte sett någon som gör animation. Jag vet att det finns ju filmerna som är gjort i Sverige som är ju animerad, men det mesta av dem är ju baserat på böckerna, speciellt barnböcker, och vissa av dem är inte animerat här i Sverige utan utanför, som i Tyskland eller Danmark. Men det kan ju hända att det finns ju de som bor här i Sverige som kan animera. För jag har ju sett vissa gånger att de har gjort som kortfilmerna, och jag har också sett att de har även gjort reklamfilmer. Men vanligtvis så skulle jag vilja se mer av det, så att inte animationen dör ut. Och så sista sak som jag vill ta upp är att i animationen så brukar man göra ett bildmanus. Jag brukar dock inte göra det. Istället går jag direkt efter manuset och animerar fram det, eftersom att jag är det enda som animerar allt. Det kan ta ganska mycket tid att göra bildmanus. Det finns tillfällen då jag har gjort bildmanus, men det beror på situationen. Jag vill få ut animationen så snabbt som möjligt, så jag prioriterar det ibland. Oavsett om du inte kan rita, eller så kanske du är en konstnär, så är det ingen press på det. Alla kan göra animationer, varken enkla eller på den avancerade sättet, för att det blir ju en animerad film till slut. Och nu är ni faktiskt nyfiken på resultatet på det som jag håller på. Då ska jag visa det till er. Ja, här är resultatet som ni ser just nu. Jag börjar prata, jag rör mina armar och så rör jag på mitt huvud. Så det är vad animation är. Och sen kan jag ha en pistol. Inte bara för att jag skulle skjuta någon, men jag kan ju hålla en sån utan jag gör det på riktigt. Ja, vi ses i nästa kapitel. Nästa gång ska jag visa er hur jag livesänder. Men
Men vill ni inte vänta så kan ni se det redan just nu på patreon.com/pss.